Jenny heter jag och jobbar som mäklare på Home & Stay här på Costa del Sol. Lägenheten jag ska visa idag ligger i nedre delen av Torre Blanca, så vi har gångavstånd till stranden, restauranger och butiker. Vi har två sovrum, två badrum, pricken över i den underbara havet. Lägenheten ligger långt ner i populära området Torre Blanca, är det bara några hundra meter ner till strandpromenaden. Alldeles bredvid huset finns en shortcut så att man kan gå ner på ungefär 10 minuter. Bostaden renoverades 2021 och då gjordes även köket och de två badrummen. Den öppna planlösningen mellan kök och vardagsrum och glasväggen mot terrassen i söderläge gör att här finns massor av naturligt ljus. I köket finns gott om förvaring, både i den tillhörande köksön och det rymliga skafferiet. Terrassen är 8 kvadratmeter och här finns plats för både mat och en mindre loungegrupp. Badrummen är som sagt renoverade i skandinaviska toner och spotsen i taket är dimbara. Sovrummen har vinklade och öppningsbara glasdörrar mot öster så att du kan njuta av soluppgångsljus men inte besväras av den hetaste värmen under dagen. I det större sovrummet har vi plats till förvaring i de platsbyggda garderoberna. Även detta badrum med fina materialval. Och praktiskt dold bakom dörren finns tvättmaskinen och torktumlaren. En väldigt bra detalj som verkligen inte finns i alla bostäder här i Spanien är den rymliga hallen där du kan ställa skor och ytterkläder. Poolområdet vetter ner mot havet och här är grönt och välskött. Och poolen har du tillgång till året om. Är du intresserad av att se den här fina lägenheten med härligt läge live, hör av dig till oss på Home & Stay.